till en person som verkligen har boomat på sociala medier med sina otroliga recept. Men en fågel har viskat i mitt öra att hon även är beautyintresserad. Så häng med upp nu så ska vi se om det stämmer till Helan Chabani. Men hej! Välkommen. Tack snälla! Äntligen! Här är värmen. Tack. Gud vad roligt att vi får vara här. Ja, välkomna. Tack snälla! Gud vad roligt att få vara hemma hos dig här. Tack. Hur länge har ni bott här? Vi har bott här sedan i mars, tror jag, vill jag minnas. Det är inte länge ju. Just det, vi pratade ju om det för att ni höll på att flytta då grejer. Ja. När vi skulle få till. Precis. Att spela in något. Så kul. Okej, så vad har vi här då? Här är köket där du står och lagar all mat. Alltså jag ska säga en sak bara. Jag känner så här, jag har försökt städa. Men jag vill inte heller måla upp en bild av att jag är en så här jätteordentlig, jättestädad. Så jag bara, det som ligger kvar, det ligger kvar. 100%. Men jag har ett ställe vi inte får gå in i. Så. Ja. Vadå, du är där och tryckte en grej? Ja. Jag älskar att folk ändå har det. Ja, men det är ju sanningen. Det funkar ju så. Vi skulle spela in hemma hos mig och jag var så... Ja, det, man behöver ju ett rum när man vill bara så lasta in grejer. Det behövs, precis. Jag vill ju veta hur du liksom startade det här. För du berättade ju för mig, det är inte så länge du håller på med det här. Ja, nej men jag började... Alltså 2020, under pandemin. Mm. Och sen så bara satte jag igång på mina... Det var ju mest TikTok främst då. Det var ju så här perfekt plattform för mig. För att jag gillar ju inte att fota så jättemycket. Jag är inte så här jätteduktig på det. Men att redigera och filma, det är lite mer av min grej. Mm-hmm. Ja. Och då kände jag så här, okej, men jag testar TikTok. Det var det börjar ju alltid med inga liksom... tankar kring hur det ska gå utan man bara kör igång. Mm. Och men jag la upp lite saker och fick ganska rolig respons. Ja. Och det gav ju mig glöd. Jag var såhär, jag måste fortsätta. Mm. Gud vad kul att de tycker om det jag tycker om. Ja. Men medan jobbade du då? Ja. Och vad jobbade du med då? Jag jobbade på en myndighet. Så jag var statligt anställd. Mm. Och det var ju, det är en helt annan värld. Ja. Alltså jobba i offentlig sektor kontra att jag jobbar som egenföretagare idag och göra... Men gud, vad tyckte de på jobbet om att du började göra de här grejerna? Tyckte de var kul eller? Alltså ärligt talat, det var inte som att jag gick runt och bara, hallå allihopa! Alltså TikTok. Men såg de inte det ibland när de så scrollade TikTok och så kom du upp? Alltså vissa såg ju bara, du jag såg dig och då var jag såhär, nej du har inte sett mig, det var inte jag. Ja. För det är ju lite så här, många frågar ju så här, men jag vill göra sociala medier men jag vågar liksom inte. Det, alltså det finns ju, det är liksom en uppförsbacke i början att man tycker att det är lite pinsamt. För det tyckte jag. Och att man skäms när någon tittar. Att det är så, nej titta inte. Lyssna jag inte på min röst. Ja, pinsamt. Exakt. Ja. Men det är ju så, man måste ju börja någonstans. Mm. Och idag är jag så här, ja det var jag. Men förr var det så här, nej titta inte. Nej. Alltså för du började där under pandemin. Ja. När slutade du på ditt liksom vanliga jobb? På mitt jobb? Ja. Det var förra sommaren faktiskt. Mm. Jag var ju föräldrar ledig också under ett tag. Så jag har jobbat under tiden, eller jag har inte kunnat, men så här på kvällarna ibland och helgerna så har det gått. Så då har jag liksom slutat mitt riktiga, som alla vill kalla det för. Som vi kallar det för, riktigt jobb. Riktiga arbetet för ett år sedan ungefär. Så nu gör du sociala medier. Och då gör du ju YouTube, TikTok. Precis. Är det största kanalen eller Instagram? Ja, det är den största kanalen. Och så Instagram. Och så Instagram. Mycket råd. Alltså med att ha så mycket kanaler igång. Men hur liksom, tänker du när du lägger upp det här? Har du liksom ett schema då? Så här, YouTube, TikTok, Instagram. Hur du ska lägga upp alla saker? Ja, alltså det är en väldigt bra fråga. Jag har börjat med YouTube ganska nyligen. Och där känner jag så här, man måste ha en dag för det i alla fall. Du behöver säkert flera dagar. Jag försöker ju planera, men jag har precis kommit in i det här med YouTube. TikTok och Instagram kör ju lite samma content. Mm. Och det har funkat väldigt länge. Så det blir lite mer så här vecka för vecka. Du tycker att det funkar. För det är ju många som säger att man kan inte lägga samma content på TikTok och Instagram. Men det funkar för dig i alla fall. Ja, den typen av grejer du gör. Ja, alltså, men hur blev det mat? Det är en väldigt bra fråga. Jag var ju, i början när jag började med det här så var jag vegetarian. Och så var det pandemin. Och jag gillade att resa väldigt mycket. Och jag var väldigt liksom, intresserad av mat utomlands. Mm. Jag hade liksom tröttnat på mitt egna. Mm. Jag är från Kurdistan ursprungligen. Älskar våra mat och vår kultur. Och älskar den svenska maten. Men du vet, till slut så bara, vad finns det mer liksom? Mm. Vad mer kan vi hämta? Då gillade jag ju att resa utomlands för att testa de här sakerna. Men det gick ju inte. Nej. Så jag bara, okej, jag är vegetarian. Det är ändå svårt att hitta liksom autentisk kulturell mat utomlands. Så jag testar och kör hemma. Och då blev det mycket asiatiskt. Vegansk mat i början. Men sen så har det liksom, jag har ju ändrats med tiden. Jag är inte samma som jag var för flera år sedan. Så idag gör jag liksom allt. Mm.
verkligen allt. Alltså det är så kul, jag älskar att kolla. Jag lagar ju så lite mat. Men du har ju också ganska mycket enkla tips som till och med jag kan ta mig an. Alltså för det, mat är inte min starka sida. Jag vill så gärna se hur ser det liksom ut i ett kylskåp hos dig. För vi har ju kollat mycket influencer-kylskåp. Ja, varsågod. Och jag tänker det skiljer sig kanske lite mot någon som gillar att laga mat väldigt mycket. Är det här frys? Ja, det där är frys. Den är... Okej, så här har vi liksom... Ja, men ändå välfylld, men inte så... Jättefylld, nej. Nej, nej, det har inte varit jättemycket jobb på senaste tiden. Nej. Eller inte mycket content-jobb. Nej, precis. Det har varit mycket annat. Så här liksom skala ner lite. Ja, alltså grejen är... Men ni lagar mat hemma varje dag, eller? Nej, gud nej. Absolut inte. Va? Nej, alltså det ska jag vara ärlig med. Ja, det här är juicy. Ja. Alltså man tror ju... Ju mer jag står i köket, desto mindre orkar jag göra det privat. Det är så. Ja. Som alla våra jobb. Alltså som jag som är frisör, det är det sista jag vill göra när jag inte behöver. Då är jag så, jag vill inte fixa någons hår, jag vill inte fixa mitt hår. Jag vill bara chilla. Ja, exakt. Och så blir det för dig med mat. Definitivt. Mm. Så idag känner jag så här, jag tror att vi äter ute till middag ikväll. För att jag pallar inte. Nej. Det känner jag så här, nej nu får det vara. Är du en matlådeperson? Gör du liksom stor kok? Jag har haft mina perioder, men det har trappats ner definitivt. Jag tröttnar väldigt snabbt liksom, så jag vill ha nytt. Har du något du alltid har i kylen? Vispgrädde, gräddfil. Någon sorts färskost. Ja. Ägg har jag inte i kylen, men ägg har jag alltid. Mm. Alltid. Det är liksom, det ingår i bakningen. Ja. Havremjölk, alltid. Mm. Okej, okay, och massa goda. Vad är det här för gott? Är det här gott? Det där är eller vad gör man med det här? Det här är rosenvatten faktiskt. Ja. Det är så här mellan östen... Du kan öppna den. Som man då dricker? Nej, utan det här har du i liksom bakningen. Så det luktar rosor. Det är lite speciellt. Ja, känner igen den? Ja. Jag tycker det är jättefräscht. Varför har man det i bakning? För att det smakar också. Ja, det är smaksättare. Mm. Ja. Massa goda såser. Mm, alltid såser. Gör du mycket såser själv? Eller blir det liksom ändå att du kan köpa en sån här? Alltså det där är liksom undantagsfall faktiskt. Jag gör gärna själv. Mm. Jag gör inte majonnäsen själv. Nej. Men jag har oftast majonnäs hemma och så blandar jag det med typ sriracha eller sweet chili. Alltså vad som helst. Så jag älskar att det ser ut som att du verkligen lagar mat. Men du, gör du iskaffe här eller vad gör du? Ja, det är iskaffe. Jag har lagt dem på bordet till oss. Gud vad trevligt. Och sen frysen antar jag att du har superfylld. Ja, frysen är definitivt fylld. Alltså, där ligger allt och inget. Har du gjort egen glass? Ja. Så passionerad du är. Visst, ja, du ser. Du älskar mat. Jag är on fire. Ja, jag älskar att äta mat men inte att laga mat. Jag bara, vad har vi här för kul då? Här är mina bakgrejer. Så här är liksom men är bakning socker. Din passion eller är det att laga mat? Båda. Men mest bakning tror jag faktiskt. Älskar att baka. Här är grejer till bakning. Ja, det är liksom kakor och choklad, vetemjöl, allt möjligt. Står du här då? Ja, här filmar jag faktiskt. Jag har ditt content här. Ja. Det här är vardagsrummet. Alltså jag har ju nyligen flyttat in, så ni som tittar, jag har inte hunnit... Liksom. Nej men du, det var ett år sedan jag flyttade in och jag har inte hunnit satt upp på väggar eller någonting. Ja men jag dömer inte dig, för att jag tror det kommer ta lika lång tid för mig. Så oj vad skönt att du inte gjort för mig är det lugnt. Men vad är det här för gott? Ja, måste vi liksom slå oss ner sen och prata lite. Ja. Ska vi göra det nu eller? Vi gör det. Ja. Vi slår oss ner. Ja. Alltså det här tycker jag är så fint. Det här är så lätt, men det ser så väljobbat ut. När man lägger så lite kakor, lite... Jag blir så inspirerad. Jag vill bara göra fruktfat och grejer. Har ni varit tillsammans sen innan du började med... Ja. Hur länge har ni varit tillsammans? Vi har varit tillsammans sen 2014. Just. Slutet på 2014. Ja. Så det är några år sedan. Mm. Vad tycker han om att du har liksom börjat med de här grejerna? Han är så stöttande. Är det? Ja, otroligt. Alltså men hjälper han dig även med liksom det ni... Han, liksom fixar. Ja, alltså, han jobbar ju själv så han har inte riktigt den tiden. Nej. Men han är väldigt engagerad, definitivt. Så ha koll och typ så här, det här gick ju jättebra, du vet. Så här, skicka lite inspiration till mig och handlar och sådär. Ja, nej, men jag tycker det är jätteroligt. Mm. Väldigt engagerad är han. Bara gott. Vad du smaksatt med? Det var vaniljsojan där ute. Bara gott. Är det bara den? Ja, alltså jag blandade med lite vanlig havremjölk, vanlig, alltså utan smak. Och sen vaniljsojan. Jättegod. Ja, vad bra. Lite sötningsmedel. Den var så god. Ja, tack. För jag kan tycka att de här vaniljsirapaktiga ibland, jag vet inte, inte blir så goda. Mm. Alltså de vanliga sirapsgrejerna. Ja, som man pumpar eller? Ja, jag brukar köpa dem på Bröd och Salt ibland. Och då är det ibland så här, det smakar, i och för sig, nu vet jag varför. Ja, det är för att jag har tagit dem som är sockerfri. Aha. Smakar jätteartificiellt. Okej. Jag har i lite sötningsmedel i den här, men bara väldigt lite. För att vaniljsojan är ganska söt. Exakt.
så det behövs det inte. Oj, den var svingod. Ja, bra. Du fick barn, hur länge sedan är det nu då? Nu är hon 2. Ja, för det var det jag ville säga till dig. Så här, nu ska jag sätta mig. Ja. Nu ska vi snacka allvar. När du bad mig att vara med, eller frågade om jag kunde vara med, då kände jag så här, gud vad kul, men mitt badrumsskåp är inte så fullt som jag hade velat. Och saken var ju den, när man får barn, i alla fall när jag fick barn, så kände jag att jag dalade ner. Alltså så här utseende, inte utseendemässigt, men jag menar bara så här skönhetsprodukter, smink, allt det var så här, det var som bortblåst. De här alla stegen jag gjorde innan, de fanns ju inte. Nej. Så det är typ så här nyligen, bara några månader tillbaka som jag kommit till liv igen. Alltså så här, nu vill jag verkligen... Nu har du återupptäckt intresset. Ja, alltså intresset har funnits där, men det är bara mer så här att nu har jag fått tillbaka energin att bry mig om det. Och ta hand om mig själv. Mm. Det tror jag också är så vanligt, för att det är ju jättemycket jobb med att ha barn och, och det blir en helt ny grej. Ja. Och jag kan tänka mig att väldigt många också känner att gud, man har något man måste leva upp till, eller du vet, jag borde också göra 10 steg i rutinen eller orka mer det här och det här. Men man så kanske inte. Man inte gör det. Nej. Och det kan ju också bara få vara fine. Definitivt. Att då får man ju bara pausa den tiden. Precis. Sen kommer det ju tillbaka, precis som du säger. Ja, sen så fick jag tror jag att jag fick en förlossningsdepression också. Ja, du fick det. Jag tror det, för att jag mådde inte bra. Nej, men du tog aldrig hjälp eller nej, så. Jag fick ju fråga, men jag var så här... Jag kände att jag kunde inte ens mäkta med att... Nej. Jag var så här inlåst hemma, kände jag. Ja. Jag vågade inte gå ut med henne, min dotter, alltså, för att jag var så här, nej, någonting kommer hända. Ja. Så här, verkligen... katastroftankar nästan. Mm. Så jag höll mig hemma och tanken av att liksom kunna ta mig ut till en psykolog, det var bara så här. Nej, det gick inte. Det hade jag inte tid för. Jag ska vara hemma och ta hand om henne. Ja. Vi var ju 2, men det var så mycket inom mig som bara inte hann med. Nej. Men jobbade du någonting då? Eller klarade du av att lägga ut någonting? Eller? Alltså jag försökte, för det var ju det som jag tyckte var kul. Mm. Det var ju en bit av mig som fortfarande fanns kvar som jag kände att jag tappade. Hela graviditeten var jättebra fram tills att jag födde barn. Och då kom liksom... Ja, alltså jag har psykisk ohälsa i bakgrunden. Mm. Hormonerna var så starka, tror jag, och sömnen inte fanns där. Nej. Då bara... Alltså jag kan verkligen tänka mig, jag är också en... Och också har det liksom i min släkt. Liksom. Mm. Men att jag är också ganska ångestbenägen. Alltså jag faller lätt dit till ångest liksom, och prestation och sånt. Mm. Och jag kan bara tänka mig hur jag också skulle kunna bli. Mm. Och just att man blir det här lite instängd. Eller att man känner sig så här instängd på något sätt. Och rädd kanske. Och, och så bara bygger tankarna på sig själv. Liksom. Och så till slut blir det inte alls bra. Mm. Ja, verkligen. Men hade du något sätt som du tog dig ur det? Eller kändes det bara som en dag att det lättade? Nu kommer det bara bli deppigt här. Men förlåt. Nej, för du är glad nu. Ja, jag mår jättebra idag. Men jag mådde ju bättre efter 6 månader. Mm. Alla sa ju att efter 4-5 månader så mår man bättre. Ja. För då börjar bebisen sova mer och det ena och det andra. Mm. Men då blev min pappa svårt sjuk. Bara och sen gick han bort, så det bara liksom, det bara fortsatte. Så det blev liksom ett år minst, alltså sorgprocessen fortsatte hela tiden, men det tog jättelång tid att liksom må bra igen. Och sen för några månader sen så kände jag så här, alltså jag började liksom precis verkligen gå ut igen, lämna henne hemma, lämna henne hos någon annan. Jag känner mig så fri. Ja, men det känns ändå skönt nu, eller? Att du kan göra och känna att det är liksom lite härligt. Ja, alltså äntligen är jag tillbaka. Jag har liksom ändå byggt på mitt badrumsskafferi. Ja. Så jag är så tacksam för det. Att du säger badrumsskafferi. Ja, som att det är köket. Alltså, som att det är köket. Ja. Älskar det. Ska bara säga det. Badrumsskafferi. Men under den här tiden då, som ändå gick, fortsatt orkade du liksom göra videos och hålla igång allting? Ja, alltså i och med att jag mådde bra av det, så jag skrev faktiskt min kokbok under den här tiden. Vad sjukt, för jag tänker att det är det första jag hade, bara så, jag orkar inte det här. Ja, och det trodde jag först när pappa väl gick bort, och jag bara, nej men jag kan inte göra det. Men sen så kände jag bara, vet du vad, jag måste hålla kvar i någonting som gör mig glad. Något som också jag vet att han skulle vara så himla stolt över. Så jag körde på, och det underlättade mitt liv så mycket. Alltså konstigt nog, det var så mycket slit, det var så mycket jobb, att se kaka efter kaka som bara gick åt skogen hela tiden. Men ändå var det som gjorde att jag inte liksom bara gick och la mig och grät. Sa du någonting på dina sociala kanaler om att du mådde dåligt och så under tiden? Ja, men det tror jag att jag gjorde. Jag är fortfarande inte så bra på att verkligen uttrycka mig. Och inte kanske så personlig heller, utan du gör ju mer din grej. Precis, och jag tror att så här, jag har många gånger tänkt så här, men det är därför folk följer mig. Mm. Men med tiden har jag insett att så här, jag hade velat veta, alltså
någons äkta känslor också. Mm. Även om inte jag känner personen eller jag bara följer den för den här anledningen. Exakt. Så jag har ju blivit lite bättre med det med tiden. Alltså att jag bara sitter och berättar det här nu tycker jag ändå är så här. Jag är väldigt öppen just nu. Mm. Men, och jag tycker det är så fint för att det är ju så lätt att man bara följer en massa människor och det bara ser så bra ut och kul ut. Och det är så bra att ibland också bara bryta ner och se att alla är också bara vanliga människor som går igenom saker och det är jobbigt och man orkar inte varje dag liksom. Precis. Men också att man kan få i en sorg tycka att det är kul att hålla på med smink eller kakor eller det kan också vara något glädjefyllt att man behöver det. Ja, jag tror att det är väldigt lätt för folk att säga, typ när jag fick barn så bara la jag upp någon TikTok och så säger de så här, ska inte du bara ta hand om ditt barn? Bara, låt mig få göra något annat än att bara amma hela tiden. Ja, exakt. Och jag tar nog hand om mitt barn också. Ja, ja, väldigt bra. Mm. Men såklart, alltså så här, det var ju det som gjorde mig glad. Så det är bara skitsamma vad någon annan tycker. Nej, exakt. Men kommer du börja med något annat än mat? För jag sa ju det till dig. Jag bara, jag vill se att du gör något beauty. Ja, alltså jag är ju beauty-intresserad. Ja. Definitivt. Och därför ska det bli så kul sen att få se dina grejer. Men du har ju växt jättemycket. Alltså hur mycket följare har du på Instagram nu? 300. Mm. Och TikTok? Har 500. Jag började ju där så jag hade lite mer försprång där. Det är helt otroligt. Ja, det är helt sjukt. Alltså på så kort tid. Mm. Du gör så, vad har du gjort här? Det här är en kladdkaka med ganache och det är brynt smör. Jag vet inte om man känner det jättemycket men det finns där i. Alltså det här. Det är också så här typiskt mig att få allt det här att handla om mat. Men det är ju en stor del av det själv. Ja. Jag liksom funderar vad det smakar. Det är Kinder. Kinder? I'll just say it. Är det? Ja. Kinder är min favorit. Är det? Mm. Åh, vad kul. Alltså det är det bästa. Om jag köper en godis så, då är det Kinder. Mm. Vad är detta för smart? Det här är en catchy. När barnen sätter sig och ska äta så ramlar den där istället för på golvet. Nej men hur skönt. Alltså jag bara ser alla föräldrar ha hela golven. Ja. Det här måste ju vara svinsmart. Vadå, sen tar du bara bort den typ, eller? Jag kan ibland bara lyfta den till badrummet och bara skölja av den. Nu är den lite smutsig fortfarande. Smart. Men, eller så sprayar jag bara och drar på liksom en trasa. Smart att se alltså. Du, nu vill jag se fortsättning här. Mm. Vad mer vi har för härligt här. Här är min dotters sovrum, Milas sovrum. Vad gulligt hon har. Du får inte kliva in. Jag tar mig en tur. Vad har vi här då? Ett badrum. Ah, men det här är lite mer fler badrum. Ja, vi har två, men det här är lite mer så här gästtoalett typ. Ja. Så här har ni inte lika mycket saker liksom. Nej. Nej. Men min dotter gillar ju att duscha här. Hon ska ju bestämma. Okej, hon har sitt eget. Det är hennes kanske badrum. Mm. Och här då är ett slags kontor. Ja, ett slags kontor. Det är mitt kontor. När jag jobbar. Här har du din superkamera. Ja, exakt. Men gud, du har verkligen en rejäl kamera. Fotar och filmar med den och avancerat, Elin, en sån jag också har. Kan du hjälpa mig? Ja. Här är då badrummet. Ja. Hit ska vi ju in. Alldeles strax. Och här är sovrum då. Precis. Oj, men gud, en till balkong. Ja. En hylla där ute eller så här garderob typ. Det är så trevligt. Och så ligger solen på där. Ja, och det är inglasad. Mycket trevligt. Ja, väldigt trevligt. Har ni klädförvarande? Mm. Ja. Det där vill vi inte kolla in, eller? Dit går vi inte in. Då, så. Okej, vad har vi i det klassiska badrumsskåpet då? Vi har lite gott och blandat. Ja. Så jag har köpt in lite nya parfymer, lite nytt med Gud, vad spännande. Vad är din favoritparfym just nu? Just nu? Alltså det är ju typ allas favorit. Ja, den där har jag sett överallt. Men du, vet du, jag har aldrig doftat på den. Ja, men gör det. Luktar. Är inte det skönt? Jag ska köpa en ny stor. Jag har sett den överallt. Vanilla. Det är en bra bas tycker jag. Det funkar. God. Den är väldigt fräsch. Ja, jätte. Mm. Den kan man nog layera med någonting. Mm. Är det här någon marshmallow eller? Eller är det bara jag som tror att det står det? Jag tror det. Ja, men lite. Jag tror lite mer så karamell, vanilj, ja. Älskar. Carashmallow. Från Essence. Det här är faktiskt en parfym min mamma hämtade här. Jag älskar att du har så mycket parfymer. Mycket har jag fått av min mamma. Aha. Den här kanske kan man, jag vet inte om den här är lite stark. Nej, men jag tycker det är gott. Mm. Vad är det för ton på den? Ja, vet du. Ingen aning. Nej, ingen aning. Vadå, mamma hämtade den? Ja, mamma köpte den
Och sen så sa jag, vad gott det luktar, kan jag få den? Ja, och då tog du den. Japp. Japp. Men mamma gillar parfymer. Mamma är så hudvårds. Alltså hon är helt, jag får ju faktiskt jättemycket av min mamma. Mm. Hon var det alltså ända sedan du var liten. Hon är så intresserad av hudvård och mycket hudvård, mycket parfym också. Från vilka märken då? Eller alltså liksom... allt möjligt. Ja. Det är inget så här liksom specifikt. Nej. Utan, men hon gillar typ den här Elizabeth Arden väldigt mycket. Det här är inte den. Det här är Lancôme tror jag. Den här har jag haft jättelänge. Ja, Midnight Rose. Också trevlig. Mm. Ja, den här, vet du hur länge jag hade den här? Alltså det här var min bästa parfym. Ja, den här är klassiker. Nu ser jag den äntligen igen. Alltså för att jag har glömt vad den hette. Den är ju så fräsch. Den här hade jag verkligen... Du vet hur man kan få minnen till parfymen. Ja, definitivt. Den där hade jag på gymnasiet. Det är ett riktigt minne. Den här är väldigt god. Har inte här doftat den? På, men sett att många har den. Är det Ariana? Ja, precis. Det hade inte gjort någonting. Hade inte? Nej. Nej. Det hade varit okej. Speciell på något sätt. Mm. Jag kan spela lite. Mm. Kan den ramla ur det molnet? Ja, man kan ta ut den ur molnet också om man vill. Så. Men gud, vad är den liksom? Det är ananas. Oh, god. Jag tror det var passionsfrukt. Men liksom inte för söt. Mm. Den är så väldigt fräsch till sommar tycker jag. Mm. Väldigt trevlig. Mm. Okej, sen kan man ha den sådär. Ja, precis. Den är helt moln att stå på. Då har vi lite olika parfymer. Ja, alltså jag har lagt min hudvård här faktiskt. Ja, men det ser jag. För att du frågade om mina favoriter. Ja. Men jag kan lägga upp dem igen. Tvätta ansiktet. Hydrating cleanser. Ja. Den där är grym. Den är snäll. Ja, snäll. Härlig. Micellar. Älskar. Stora flaskor. Stora flaskor. Jajamän. Älskar. Mm. Använder den, har använt den i många, många år. Sen kör jag... Den kör du på kvällen eller? Eller kör du på dagen? Alltså jag tar det lite lugnt med den här under sommaren faktiskt. Jag är lite försiktig eftersom att den innehåller syra. Ja. Men jag kör den lite här. Jag har fått lite så här hormonell akne. Mm. Få bort lite. Så. Ja, exakt. Mm. Så den kör jag en gång per dag. Ja. Men lite mindre nu under sommaren. Mm. Och sen en toner. Älskar den här. Den är fantastisk. Ja, det känns som att du har väl använt. Ja, jag köper den om och om och om igen. Älskar den. Är fantastisk. Kör du alltid den utan parfym? Ja. Mm. Ingen speciell anledning. Nej. Bara känns snällare. Ja. Känner inte att jag behöver parfym. Nej. Vad kör vi sen då? Har du någon kräm över det? Ja, alltså jag har inga serum just nu. Nej. Den här har jag använt första gången. Den har jag också testat. Jag gillade den. Den är enkel. Den är enkel, liksom mycket ceramider, mycket bara hjälper hudbarriären. Liksom. Mm. Men jag älskar ju den här också. Ja, det där är också en grej jag bara köper om. Mm. Hur använder du den? Ärligt talat så rakar jag ju mitt ansikte för att få bort fjun och sånt. Och då kan ju den här vara skitbra för att lugna ansiktet sen. Och då kör jag ett tjockt lager. Mm. Och bara liksom smörjer. Kan du ha den på dagen också? Nej, den är alldeles den för, fet. För fet. Ja. Men så här, torra partier på kroppen. Ja. Men däremot så, alltså ansiktet, det här är ju inte till ansiktet, men jag lade ner den här, så jag hittar den. Den här, också väldigt, väldigt bra. Det här är ju en riktig, alltså den är tjock. Fet. Och, till fötter, mycket bra. Väldigt bra, med torra fläckar och sånt. Typ. Exakt. Men hur noggranna är vi med SPF då? Alltså jag behöver ju bli bättre på det. Jag behöver bli bättre på det. Men du är väldigt liksom, slät och fin hy. Tack, än så länge. Så ser det ut om 10 år. Du har aldrig gjort något botox eller fillers? Eller nej, någonting. Alltså fillers har jag gjort. Bara, men det har försvunnit. Jag hade lagt lite i näsan för att få bort liksom, benet. Men det var väldigt länge sedan. Mm. Och det är ju helt borta. Men det är så lätt. När man börjar spruta här, spruta där. Och så bara, kanske bara, det var ju så enkelt. Och det ändrade så mycket. Alltså, och sen så... De man går till, de är ofta så... Ska inte göra lite här? Ja, du har lite kvar här. Jag vill testa lite här och i hakan. Och så bara, åh nej, nu har jag gjort massor. Det kan ju lätt spåra ur. Ja, och då... Jag bara slutade med det. Ja. Jag fortsatte inte fylla på. Det var också under den här tiden när min dotter var hemma med mig. Så jag bara, det fanns ingen chans att jag skulle gå ut och fixa det. Nej. Men det var det sista du ville göra då. Ja. Hörrni, nu ska vi prata om vad vi kan göra för att få ett hälsosammare hår. Den här delen av videon är nämligen ett samarbete tillsammans med Priorin. Och ni vet ju att jag älskar hår och allt man kan göra för att få de bästa förutsättningarna. Och Priorin är ett varumärke som har varit med mig i så många år. Jag har rekommenderat det här till mina kunder genom åren. Och det här är ju ett kosttillskott för att skapa de bästa förutsättningarna för håret. För vi behöver ju både boosta håret inifrån och utifrån för att få ett hälsosamt hår. Och håret har ju tre olika faser. Det har en tillväxtfas, övergångsfas och vilofas. Och det som kan påverka den här tillväxtfasen, det är bland annat brist på motion, dålig kost,
Det gör att man inte får en bra blodcirkulation, vilket då gör att det påverkar håret negativt. Så när man vill få ett hälsosammare hår så är det ju viktigt att man börjar med att kroppen mår bra. Och sen kan man lägga till de här yttre faktorerna, som att sova på sidan när den gått, minska värme, skydda håret från solen och ta ett kosttillskott. Och Priorin är ju ett kosttillskott som du tar 2 tabletter av varje dag i 90 dagar. Och det här tillför ju näring inifrån som hårrötterna behöver för att få de bästa förutsättningarna. Och Priorin är ett kosttillskott som ligger mig varmt om hjärtat just för att jag har rekommenderat kunder i alla år att ta det. Jag har ätit det själv. Och på 12 veckor så kan du få ett starkare och mer välmående hår. Och Priorin har också ett shampoo för att stärka och ge näring till håret. Så kom ihåg nu att boosta håret både inifrån och utifrån för de bästa förutsättningarna. Okej, men ändå bra med SPF. Mm. Masker är det jag ser här. Ja, precis. Den här är en sån hardcore mask. Ja, den gjorde mig väldigt röd. Mm. Vågade inte använda den. Jag tog den här, det står väl också så här 1 minut eller någonting. Ja. Jag tog den på min kille och var så här, det gör ingenting. Hade 5 minuter, den jättekänslig. Ja. Alltså man såg bara ett rött litet märke efter där den hade legat. Jag tror att jag har för känslig hy för den här. Ja, den är rätt stark. Det här är som du sa, hardcore. Det är riktigt mycket liksom AHA-syra. Ja, precis. Har du någon annan, för du har någon mask från Paula's Choice där bakom också. Ja, precis. Jag köpte den och så, ni vet, så bara glömmer man bort att använda dem. Jag minns inte varför jag inte använde klart den här. Nej. Men när du har haft lite oljigare hy, är det mer liksom när du får lite utbrott och så? Ja, liksom T-zonen. Ja, precis. Så då, men nu är det mer torr. Ja, det tycker jag. Jag kan få lite mer runt näsan, så glans och så, men definitivt mer torr. Och här är mycket kropp, eller? Ja, det här är klassiker. Ja. Det var här då som du har liksom, alltså det här är min, pressat ut allt. Älskar den där. Det här är liksom en refill på refill på refill. Ja, den är fantastisk. Mm. Det är så här lätt ögonkräm, torka snabbt. Alltså älskar jag verkligen. Det här måste jag testa. Det har jag inte gjort. Och här är något litet prov på någonting. Ja, som jag inte hunnit testa. Och sen, vad har vi mer där? Det är ju, vad är det här då? Så lite prover. Lite prover. Ja. Den här. Ja, fantastisk. Jättebra. Älskar också den Kiehl's. Ja, de har ju även, ja men precis, typ den där. Det är också återfuktande kräm. Ja, kul. Time filler också bra. Kul att testa, bra att testa lite minis här liksom. Ja. Okej, okay, så här har vi lite hudvård. Men jag är ju så intresserad av ditt hår. Ja. Har du alltid gillat att ha det lockigt? Nej. Nej. Det var en dag när jag gick i nian. Mm. Jag plattade mitt hår hela tiden, konstant. Och sen kom jag till skolan och det hade spöregnat och det var liksom en 10 minuters promenad till skolan. Mm. Allt var ju borta. Och då sa mina kompisar, oh my god, är det där ditt hår? Och jag bara, ja. Oh, no. Ja, men jag var så här. Ja, det är mitt hår. Mm. Och de bara, men gud, hur kan du platta ditt hår? Det är så fint. Mm. Och sen dess så fick jag en sån här ego boost. Och så har jag bara kört på det lockiga. Jag tror tycker det är så fint. Tack snälla. Jag tror att vi är många med lockigt hår som vuxit upp med att rakt är det som är liksom... Rakt permanent, att gjort så mycket liksom... Men så, Brazilian, vad heter de? Blowout. Heter de så? Och du menar... Liksom rakföna ut det liksom. Ja, exakt. Och sen har man nästan förstört det då. Då får man inte tillbaka lockarna nästan. Precis. När de är så fina. Mm. Men vad är liksom hemligheten? Vad gör du med dina lockar? För det är ändå ett litet projekt. Ja, alltså mitt hår är ju lite... Mitt hår är ju lite torrt. Ja. Vill jag bara erkänna. Mm. Alltså jag har ju inte, jag har ju haft så här jättemånga steg i min hårrutin och du vet, verkligen följt det slaviskt, men det jag tyckte bara att det tyngde ner mitt hår. Mm. Jag kände inte att det funkade för mig. Nej. Men det jag gör är att jag duschar, såklart. Och sen, jag fick ju de här shampoo och... Exakt, BOBD. Ja, och de har, jag har inte hunnit testa dem så mycket, men hittills är jag väldigt nöjd. Ja, men återfuktande här liksom. Precis. Men brukar du köra ett shampoo och balsam som är liksom specifikt för lockigt hår? Nej, jag tycker att det är inte så lättillgängligt. Så jag vill liksom hitta saker som är lite mer tillgängliga. Ah. Och så tycker jag också att ibland kan de vara så himla dyra. Mm, jag vet. Alltså det är så här, bara för att typ. Jag känner bara så här, jag vet inte, jag är ingen expert här kan du säga. Men så här, shampoo och balsam. Ja, men och att det är ju egentligen inte så här, varför ska man behöva ett annat för lockigt hår? Det är ju mer att det är återfuktande. Ja. Och kanske någon mjukgörande egenskaper. Liksom. Ja, men då kan man köra mask eller? Ja, det kan man absolut. Men vad tar du efter? Efter när man kommer ut och duschar, vad gör man då? Ja, jag sprayar med den här. Mm-hmm. Vad är det här? Är det den som alla älskade så mycket? Ja, det är supermilk. Ja. Den ska man spraya i blött hår, men jag kan också ha den som parfym innan jag drar hemifrån. Mm. Jag måste testa. Jag inte testa den här. Ja, jag förstår. Mm.
Du fattar. Mm, det är därför alla älskar så mycket. Jag bara sett överallt. Oj, den är jättegott. Den är fantastisk. Mm. Alltså den är så värd. Ja, det här kommer bli en refill på refill, definitivt. Så conditioner, spray, bara återfukta. Ja, precis. Och sen, alltså, jag har ju använt de här produkterna ett tag. Just det. Vart får man tag i dem där? Jag tror att de här finns på Lens. Jag tror att jag beställde den på nätet. Ja. Jag tyckte den var lite för tjock för mitt hår. Ja, ja, den men funkade den där inte för mig. Den här finns på... Men gillar du den? Ja, men den är ganska nice. Ah. Men jag vet inte, jag slutade använda den. Har inte gått tillbaka till den, men den ligger här. Gud, jag ska set you up med liksom Kevin Murphy och... jag tror det är Kevin Murphy, som har en jättebra serie för lockigt hår. Ja, det är det ska jag testa. Ja, absolut. Och sen... Hårolja. Hårolja. Ja, den har jag inte använt på år och dag. Men den funkar väldigt bra i topparna när man är lite så här torr i håret. Vad tycker du om den där? Alltså, jag vet ju, den här torkar ju säkert ut mitt hår. Nej, men den gör inte det. Jag har faktiskt haft med den här lite, för att jag är ändå skeptisk till mycket hårgrejer. Mm. Men den här innehåller liksom inga dåliga grejer. Så det är mer att så här, det är väldigt mycket oljor. Mm. Det kan håret inte riktigt ta upp, utan det mjukgör ju mer bara. Ja, okay. Men det är ju också bra. Mm. Men man kanske måste ha lite vård ibland, för att om du bara har den här, då lägger den sig bara utanpå liksom, som ett skydd. Ah, okay. Men för lockigt hår, jättebra. Ah. Alltså, för den har så mycket oljor. Och det här är liksom livin. Som jag liksom, väldigt viktigt. Just det här vet jag. Alla curly girls den man, out there. Den man borsten. Den man borsten. Gör du då sådär? Ja, jag tar liksom borsten och så lägger jag in min leave-in. Mm. Och då kan man göra igenom så att det verkligen går igenom allt. Och försöker, det här är väldigt viktigt som jag tror många gör fel. Det är att man kan borsta neråt. Mm. Men för att få volym i lockarna, så, då ska man upp. Då ska man upp och se till att liksom i slutet bara böja fram lite. Mm. Men snurrar du runt fingret också? Eller nej. Du låter den ändå bara så. Ja, finger coiling eller vad inte. Nej, jag orkar inte med det. Men det är ju jättefint. Tack. Det är ju ingen frizz liksom. Tack, och så avslutar jag. Det här är ett viktigt steg. Mm. Och då, ja, efter att jag liksom gjort allt det här, då börjar jag... Krama. Det ska låta så här. Ja, för det ska också vara blött, eller hur? Ja, inte jätteblött, men det får gärna liksom... Det ska låta. Ja. Och då går jag i med det här. Ja. Inte för mycket. Självtorkar man det så? Jag gör det faktiskt. Mm. Det är lite från person till person. Mm. Jag har sett att många tar en diffuser och trycker upp det, men jag har hört att det förstör strukturen. Det är så lätt också att det blir frissigt liksom. Ja, exakt. Men hur sover du med det sen? Så att det, imorgon, hur ser det ut imorgon? Alltså jag kör en sån här. Jag har ju försökt med Sarah Bonnet och sånt, men det har inte gått. Men jag kör en hårklämma. Visa. Gör man en pineapple? Typ, så här. Ja, exakt. Och så lägger du på som Marge Simpsons. Ja. Ja, men jag kan tänka mig det här är bra för att då håller du liksom upp det som måste bli... Det här liksom blir inte platt. Mm. Mm. Mycket, mycket smart. Bra tips och så, till alla locka. Ja, och så refreshar det på morgonen lite grann. Mm. Med lite vatten. Ja, precis. Och lite hårkollet. Nice. Men gud. Mm. Härlig och ändå så här kort och bra rutin tyckte jag. Ja. Man har inte tid alltid. Man måste trappa ner någonstans. Jag ska se till att utöka ditt... Ja, okej. Okay. Så nästa gång jag hälsar på, då kommer du ha så 20 steg. Ska vi börja från början då? Ja, jag tänker det. Du börjar från början till slut. Mm, okej, okay. Hudvård och allting SPF i? Primer. Yes. Den här gillar väldigt många. Ja, den är prisvärd. Den är prisvärd. Mm. Och blir det här lite... sticky liksom. Exakt. Mm. Jag har haft den från, är det Milk? Ja, Milk. Den är också bra, men den är lite billigare. Exakt. Det här säger många är en budget av den. Ja, men precis. Eller hur? Ja. Den här har jag använt många gånger förr, men jag har hittat tillbaka till den nu. Åh, favo. Ja. Men tycker du att den här blir för matt nu? Nej, du kanske inte tycker Nej, jag älskar det. För jag kan ju tycka att en sommartid blir lite för täckande och lite för matt. Ja, men den här vill jag använda på bröllop. Ja. Inspelningar. Mm. Ja. Annars kör jag ju faktiskt inte så mycket foundation. Nej, det gör inte. Typ när jag jobbar i köket då kör jag gärna liksom bara concealer och allt annat. Mm. Mm. Nice. Vad har vi? Nu har vi den. Exakt. Och så har vi den här. Har du concealer också eller? Ja. Den här. Oj, förlåt. Maybelline's. Precis. En riktig going. Under ögat. Ja. Få bort det mörka. Mm. Concealer. Åh, älskar. Ja, den var faktiskt riktigt bra. Gud vad bra att du sa det här, för jag undrar vart jag har lagt min sån här. Jag måste gräva fram den. Ja. För att jag tycker den där var skitbra. Ja, alltså grejen är att jag försvann ju som sagt
i några år. Så jag bara hade ingen koll på smink. Så jag har frågat Meira, min bästa vän, väldigt mycket. Så här, vad ska jag köpa? Mm. Och Sabine, jag vet inte om du vet om det. Nej, kanske. Sabine Onar heter hon. Och hon har hit med. Ja, hon är också beauty. Smink, hon håller på. Ja. Otroligt duktig. Så jag har bara, skicka en lista till mig. Och jag är så nöjd med allt jag har fått. Ja, kul. Lite contour. Ja, exakt. Så. Contour stick. Precis. Från Isadora. De är väldigt bra. Då, den här. Refill. På refill. Ja, det här har jag också hört. Det var typ Margareta Gräs som sa att den här var otrolig. Den är riktigt kimchi. Bra. Finns typ på Lyko eller? Ja, precis. Ja. Med den då. Med puffen från LH. Den kommer med en puff, men jag tycker att den där är så bra. Alltså den är fantastisk. Och när jag har börjat med allt det där, då går jag in med setting spray. Ja. Jag har ändå ganska gedigen sminkrutin. Verkligen, alltså, du vet, jag mindre än dig. Jaha, okej, spännande. Jajamän, jag har så lite. Less is more ibland då, vill jag bara säga. Så är det. När jag har sprayat den, alltså jag kör ju lite ögon och sånt också, men det är liksom Maybelline. Ja, du är inte så ögonskugga eller? Jo, du har ögonskugga. Jo, jag kör ögonskugga, men jag har ju ingen så här jätteavancerad. Liksom. Jag kör en gammal. Huda Beauty, ja, är det? Den är ganska gammal, men det har funkat. Jag har liksom, och där kör du lite olika liksom. Lite mer ljusa grej. Färger. Ja. Okej, en budgetgrej. Ja. Alltså för det här är ju en copy på Anastasia Dan Brow Freeze. Tycker du den här är lika bra? Den är bättre. Va? Jag tycker det. I'm sorry den här to kan say. Man köpa på normal. Ja, för typ 40-30 spänn. Typ. Den är otrolig. Men jättekul ju. Jag har inte testat. Kammar upp mina bryn med den. Ja. Och sen behöver jag tänka lite. Har du blush? Ja. Beauty Act. Där, en hel palett. Med blushes. Där har jag fått höra av Sabine att man kan blanda alla och lägga. Ja, och det blir jättefint. Riktigt make-up-artist-grej. De kör allt. De tar allt. Mixar liksom färg. Älskar. Vad har man med då? Alltså jag har en väldigt gammal highlighter. Den har jag typ slutat använda. Jag känner att jag behöver en ny highlighter. Men det var så länge sedan jag använde det. Det känns som att det var så 2015-eran. Jag kör inte det heller. Nej. Alltså då kör jag nog glow. Men jag kör ju mycket kräm istället för att jag vill vara ett smörpaket. Som sagt. Så att den här har jag slutat använda i alla fall. Jag använder inte highlighter så mycket längre. Men jag har sen lite läpp. Har du alltid något på läpparna? Ja. Nej men det är ju kul för att jag har ju aldrig det. Ja men jag tycker att det är så och många det är det viktigaste för dem liksom med läppar. Ja men jag blir i alla fall väldigt blek runt läpparna efter att jag har lagt mitt smink. Jag fattar inte hur ni får det hålla. Eller bättre när ni är på det så 70 alltså, gånger per dag. Jag har ju fått höra ett hack av Meira. Att man ska köra puder innan. Ja, på med läpppenna och sen puder igen. Och sen tror jag tror att hon kanske kör ett till lager och sen glanset på. Ja, för hennes håller som alltså sten. Okej, då ska jag testa det. Här är Studio Fix Foundation Puder. Den bättre jag på mig under dagen. Så den har jag i väskan och bara liksom... När den blir gillar lite... ju väldigt många. Alltså jag har ju mycket mer, men det är så här, det där är det, här det är typ jag använder. Det du brukar använda. Ja. Och behöver du sminka dig varje dag? Eller känner du ibland så här, om du ska gå handla eller gå och hämta på förskola, kan du vara utan då? Nej. Nej, du sminkar dig alltid. Alltså det där är också något jag försöker jobba på. Ja. Det är mina hjärnspöken. Jag är så här, för där känner du, nej, det går inte. Men vet du, för 10 år sedan, då var inte ögonbryn en grej. Nej. Och nu känner jag har ju inga ögonbryn om inte jag kammar dem och målar dem. Så nu känner jag mig typ naken när jag går ut utan bryna. Fattar. Där. Och det hjälper inte att färga dem och... Jag har inte gjort det, men jag funderar på att faktiskt göra det. Kör lite brow lift och färga. Gör det? Alltså det är som natt och dag. Ja, är det så? Ja, kan du bara ta en borste och bara borsta dem? Så. Ja, det skulle jag behöva. Det har hjälpt jättemycket. För mig? Jag har ju några saker här i som jag inte har gillat. Jag vet inte om du går igenom sånt. Gärna. Vadå? Sånt som du har köpt som du bara, det här inte... Nej, det funkar inte på mig. Nej. Bland annat den här. Va? En av mina favoriter, tjejer. Alltså jag blir så kakig. Jag vet inte om jag gör fel. Men lägger du den här efter puder då? Nej. Nej, innan. Nej. Jag vet inte. Varför? Du börjar önska att det var rätta mig. Den här förstår jag mig inte alls på. Nej, jag fattar. Tycker du om den? Vänta, är det baked? Jo men jag tycker den är som den här. Nej, den här är så krämig och så lätt att jobba med. Den här blir bara som... Jag kan också ha haft lite svårt att den blir lite mycket... Eller den är svår att blända ut. Ja. Jag tror om du kanske tar det så då. Ja, men det är så jag gör. Aha. Men jag kör på handen och sen... Många gillar ju den. Ja. Men glad ändå att du liksom bryter det lite. Det är sådana som du ogillar. Alltså, det har inte funkat på mig. Nej.
Nej, jag tror faktiskt inte det. Jag... Det är väldigt kul liksom, att fråga folk faktiskt. Ja, sen här köpt, vet ju att många är inte är så trötta på den. Ja. För att den är så stark. Men jag använder ju den fortfarande. För är det den som är alltså, pigment i? Ja, den är ju väldigt... Och det är ganska mycket liksom. Ja, exakt. Mm. Men jag tror att det är dags att byta den. Jag väntar på att liksom byta den nu. Vad är... Oj. Det är så kul när vi besökte någon annan som var också sådär. Så jag bara, fan vad har du gjort? Alltså de blir ju så lortiga de här. Jag vet. Varför? Men de ligger ju så här och man bara, det blir fortsätta vara skitigt. Ja. Målar du naglarna själv eller? Ja. Du gör det? Du skulle ju gå och fixa dina naglar. Idag skulle jag göra det, men det blev inte av. Men alltså jag tycker att det tar sån tid att ta mig någonstans och sitta där i en timme. Annars har jag alltid fixat naglarna innan barn. Mm. Jag bara säga. Vad tycker du om den här? Vet du, jag har inte använt den än. Nej. Vad tycker du om den? Jag älskar den. Ja. Jag ser, den är väldigt fin. Alla brukar ha den helt bortna. Men kan du öppna den? För jag har inte kunnat öppna den. Nej, du har inte den. Nej, jag har inte öppnat den än. Den var så himla svår att öppna. Nej, men vad är det som sker? Den går inte att öppna. Okej, och sen är det lite smått och gott typ. Ja. Alltså lite extra läppgrejer. Mm. Massa... göttigheter här. Mm. All I am. Mm. Ja, Dashel. Mm. Kul. Mm. Men okej, så du får mycket grejer av liksom vänner och så som du testar? Alltså, ja. Jag har fått lite grann. Men mycket köper jag ju själv. Mm. Smink har jag inte fått när av min började mamma. Du, eftersom din mamma är så intresserad, började du tidigt ändå vara intresserad av lite smink och sånt? Eller kom det sent? Alltså, jag började... i sjuan. Mm. Är det tidigt? Jag tror typ inte det längre. Nej, inte längre i alla fall. För nu börjar de ju när de är så små. Men då kanske det ändå var det. För jag började typ inte förrän jag gick i nian. Mm-hmm. Det var ganska sent. Alltså jag hade en otrolig stil när jag var yngre. Mm. Alltså inte bra stil. Ja. Alltså jag sket fullständigt i vad jag hade på mig. Jag kom så i 70 olika färger och material. Och alltså I don't care. Hade aldrig smink. Alltså jag brydde mig inte. Sen var det typ när jag började nian som det började bli lite så här, oj gud, man kanske ska ta tag i det. Mm, ja, men så var jag nog också. Men jag började med mascara. Vilket är konstigt för att jag jobbar med det jag gör idag. Men vet du, jag lagade inte, jag stod inte i köket hela dagen. När jag gick i nian, jag var inte så jätteintresserad. That's true. Du stod inte där och lagade en massa mat när du gick i nian. Nej, det kom ju med åldern. Ja. Mm. Ja, jag tycker det är så jäkla kul idag liksom. Mm. Men jag tyckte inte det då. Min mamma är frisör. Mm. Och jag har två mostrar som är frisör. Mm. Det var min mardröm, jag kommer aldrig bli frisör. Jaha. Mm. Men hur hamnade du där då? Ja, för att då när jag blev lite äldre så ville jag bli makeupartist. Mm. Det fanns ingen utbildning i Övik där jag kommer ifrån. Mm. Så då var frisör det närmaste jag kunde komma. Och vad känner du idag? Men idag är jag jätteglad för det. Ja, och cool. Verkligen så här, det är klart att jag skulle göra det här. Ja. Mycket mer än liksom makeupartist. Ja, du alltså jag älskar hår. Men jag älskar smink också, men jag gillar nog... Jag har nog kommit fram till att hudvård och hårvård, det är liksom det jag brinner som mest för kanske. Mm, mm. Smink tycker jag mer är kul. Mm. Det som är kul med det är att det finns inga rätt och fel. Det är så här, du kladdar på och du kan tvätta av det bara. Mm. Det är liksom ingen fara. Mm, jag fattar. Men det är ett kul sätt, jag gillar att måla. Och då tycker man kanske ofta smink är kul. Mm. Ja, men det är lite kreativt liksom. Markera vad man vill. Exakt. Ja. Men så då skulle du valt alltså, frisöryrket oavsett idag? Ja, det hade jag nog gjort. Mm. Mm. Det är dags för det sista segmentet och du har valt tre favoriter. Mm. Jag har valt tre budgetfavoriter. Mm. Men du kan få börja med dina, varför du har valt dem. Mm. Den här, ja. Supermilk, för att jag älskar den här. Luktar gott. Doften eller också vad den gör? Mest doften, om jag ska vara helt ärlig. Det här liksom sprayar i håret och sen kör igång parfymerna. Ja. Älskar. Mm. Mm. Nice. Och den här för att den har räddat min hy ganska många gånger. Mm. Nu under sommaren vågar jag inte använda den lika mycket. Mm. Men alla orenheter, det känns som att den gör väldigt mycket för min hy. Den här är också refill på refill. Mm. Den här gillar jag väldigt mycket för den är med mig hela tiden. Alltså går jag på event, är ute, jag bättrar på mitt smink med den här. Mm. Okej, tre budgetfavoriter. Yes, som har du valt? Den här. För att den är lik, som du säger, den här Milk Hydra Grip eller vad den heter. Mm. Och att den blir lite så här plump. Alltså jag gillar när de blir lite klistrig på något sätt. Sen den här, vem gillar inte den? Cicaplast, hur bra som helst. Lugnande, perfekt nu liksom sommartid. Att, om man är ute, man bränner sig eller någonting. Så är den perfekt att ha. Men sen en produkt som jag inte har testat som jag måste göra.
jag måste testa den här och du måste göra browlift. Ja, exakt. Så möts vi liksom där på mitten. Men precis. Om den här klarar att hålla upp, då ger det mig hopp. Ja, alltså, för när mitt browlift går ut, då är det liksom svårt att få det att hålla. Testa med den. Mm, det ska jag göra. Mm. Och det finns ju, det finns säkert online också. Ja, säkert. Men på typ normal. Mm. Du, tack snälla att vi fick komma hem till dig. Ja, men tack för att och rota här. Runt och fika och ja. Allt trevligt. Ja, det var så mysigt. Ja, håller med. Och tack snälla ni som har tittat, så ses vi snart igen. Hej då!